Alla allianspartier och även Sverigedemokraterna har öppnat för en misstroendeförklaring mot regeringen på grund av den pågående härvan med IT-läckan i Transportstyrelsen. Nu säger även Jonas Sjöstedt att han inte utesluter en misstroendeförklaring. Ja, till att börja med det uppenbara att det alltså är samtliga partier utanför regeringen som har uttalat sig på liknande sätt. Och vi har en parlamentariskt väldigt svag regering med bara Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Och nu har de alltså en massiv opposition emot sig som säger att man överväger misstroende förklaring. Och det kan ju tyckas lite förvånande att även Vänsterpartiet ställer sig bakom det. Men Vänsterpartiet har ju hjälpt regeringen att få igenom sina budgetar och därmed hjälpt regeringen att överhuvudtaget kunna vara en regering.